Thank you.
Laddar Makedonia tar ledningen med 1-0 i den 13:e matchminuten. Målskytt nummer 11, Dejan Gavrilov. Thank you.
Säger vad ni verkar. Näsborgs. Det är precis stort. Kom här, jag har tagit sönder. Come on.
Det finns en som har hemkörning. De kommer efter tio minuter. Var? Yeah.
Tyve kvitterade 1-1 i 43 matchminuten. Målskytt nummer 11, Aydin Velic.
Come on!
ta en cykel i bäst. Thank you.
Youtube, eller? Thank you.
Fuck!
Yeah.